Idag är det invigning av den nya picknickplatsen i Musseparken. Och det ska vi fira med en picknick. Alla kommer dit. Alla? Wow, hur många blir det? Vi ska se. Jag har gjort färdigt gästlistan. Kom hit allihop. Räkna med oss. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 vänner totalt. Det är många. Bra räknat allihop. Det här ska bli den allra bästa picknicken någonsin. Men oj, det måste vara en gäst. Vem det än är så är det för tidigt och vi är inte klara. Men hej Musse Pigg! Mimmi? Hejsan! Hejsan Petter! Jag längtar efter den stora picknicklunchen! Oj, det var magen som pratade. Den är visst också otålig. Den säger mata mig. Så när blir det mat? Du Petter, picknicken är inte förrän senare. Och det är mycket att fixa innan. Tja, är det något jag kan göra för att hjälpa till? Ni vet, skynda på allt lite. Tack Petter. Här är en sak du kan göra. Titta i garderoben och se om du kan hitta en picknickfilt som räcker till 12 vänner. Som räcker till 12 vänner, va? Det kommer att bli lätt det. 1, 2, 3, 4, säg inget, 5, 6. Jag behöver fler fingrar.